Ja, hej hej och välkommen till min kanal och ett nytt avsnitt av Clash Royale här. Där jag ska putsa brillorna och så ska vi in i en challenge. Den heter Mirror Challenge, där de kommer härmas med vad kort jag lägger ut. Eller i alla fall samma deck ungefär. Det är tanken. Tycker du om Clash Royale? Ja, glöm inte tumma upp det här klippet. Vill du spela Clash Royale på dator och stötta mig? Länk finns i beskrivningen, en sponsrad länk av BlueStack som jag använder när jag spelar in de här avsnitten. Så att vi går in här. Jag har redan kört en testrunda bara för att se. Mirror Mini Challenge. Båda spelare har samma deck och samma startkort. Och alla decks har en mirror. Och vi ska försöka då få 1, 2, 3, 4, 5, 6 vinster är tanken. Let's go. Det finns så mycket mer att orda om. Jag körde en, det var jättesvårt. Det är mycket så här mind games i den här. Vi får se. Det handlar om att ta initiativ men samtidigt inte bli ägd av den andra på något sätt. Så vi lägger ballongen där, hoppas på det bästa. Du la den, okej? Okay? Det är helt okej. Okay. Där lägger du en sån. Frågan är, du får pilla där. Ni är väl ganska skadade. Inte bra. Punken, vad ska jag hitta på? Vi tar dig, tror jag. Där fick vi ner den ena. Det räcker ju inte riktigt om vi inte kan dubbla ner han här. För nu kommer han ta våran main. Sen inte jag kanske rätt mental. Alltså det är så superudda det här hur jag spelar det här spelet. Vissa kvällar, jag bara sitter och bara vinner. Så man liksom avslappnad och nöjd och så vidare. Det var inte riktigt nu. Vi säger så. Vi får se det som uppvärmning. Jag kör ju ändå Battle Pass så att jag kan köra om det skiter sig, vilket det gjorde. Nu ska vi se. Nu ska vi ta det lugnt. Vi kommer börja med Graveyarden. Och se om han agerar på det. Där kör du den. Tänker vi sklättar han här. Får vi någon damage så är jag supernöjd. Hallå så. Och så några bågisar där då. Försöka ta det lugnt bara. Det blir bra. Varsågod. Kan inte du hugga här då? Och så får du gå på här. Jag gillar ju att spela aggressivt va? Även om det inte alltid är rätt. Vi får se hur det går. Det där går nog hyfsat ändå va? Så vi gör sådär. Och så får du vara med i matchen där och bara stöka lite. Samtidigt som du faktiskt är med här. Får vi ner? Nej, får vi inte va? Det får vi inte. Fan vad dåligt! Klippa bort där. Helvetes jävlar. Måste du svära så mycket? Ja, det måste jag just nu faktiskt. Nu är det riktigt jävla dåligt. Skulle behövt fokusera på en, tror jag. Well, you learn, you live. Skulle vilja någon typ av dubbeltrubbel här. Jag gillar ju inte fullt elixir heller. Han kommer droppa en sån. Tror jag. Nej, det gjorde han inte alls faktiskt. Skulle ha kört dig faktiskt så. Och så kör vi dig där. Där är den död. Och den här kommer dö ganska snabbt. Sen kör vi in dig här. Jag tror ändå på flankeringen på något sätt. Där är allting klart. Vi får lite damage där. Och en del damage här uppe faktiskt. Jag är nöjd. Och så får du ändå pilla där. Det är ändå snällt tycker jag. Du får möta. Varsågod. Det är som är intressant också med Mirror. Att det är på exakt lika villkor. Det där är lite premature kanske. Ja, doable. Vi har det där. Det är lugnt. Slappna av. Ta det lugnt. Vi hugger lite. Vi har en bra ledning nu. Han har 2026, 2065. Jag har 1567 och 11. 51. Om vi tar Royal Giant. Där. Väntar vi in lite. Där kommer du med den. Då kommer jag med den. Och han kommer med den. Jättebra spegling. Men jag tror vi får in några skott här i alla fall. Mer än vad han får. Jag hoppas så i alla fall. Kan ni hålla på med varann.
Nej, det gör ni inte. Okej. Ha det gött. Hej. Han körde såna, okej. Då möter jag med dem här nere så får de skydda lite. Och så får... Fan, jag vet inte vad jag håller på med. Fick jag inte bara gissa ju? Ja, det är faktiskt. Men jag leder ju i alla fall. Det är ju alltid något. Men det kan vända snabbt. Vänta, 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 vänta. Vänta nu, vänta nu, vänta nu. Så, tack. Se vad han gör. För att har man sen två lanes samtidigt, då får ju han svårare att bestämma sig faktiskt vad han ska hitta på. Det är min tanke i alla fall. Är det rätt? I don't know, man. I don't know. Men nu har vi tagit två i alla fall. Det var precis enligt mina planer, ish. Då tar vi dig och dig. Så får ni stå och slåss här ett tag. Och så tog du och... Fan, det där var dumt. Det där var riktigt dumt faktiskt. Ja, vi överlever den. Så mycket kan vi väl säga. Välkommen. Han mirrorar det där. Då mirrorar jag väl jag den där då. Och så hoppas vi på att min nissa går upp här och kan ändå fixa till lite grann och så vidare va. Funken. Jag vet inte vad jag ska hitta på faktiskt. För tidigt! Vi tar den då. Det var lite för tight för comfort. Men. Vi skrattar lite och ser glada ut. Tusen guld. Herrhena. Herrhena? Herrhena? Jag tror det är H-R-H-N-A. Det där faktiskt. Ja, men tjena. Läget. Ja, men ni får möta varandra. Egentligen, om du hade väntat där lite, Bosse. Fan, vi har tydligen lite olika ordning på korten. Det är tydligt där. Du får med här. Men jag har ju... Njääään! Jag hade ingen anti-air. Jag skyller på det. Jag skyller verkligen på det. My god. Boom, boom, boom. Så, okej. Okay. Nu tar vi chill. Nu behöver vi verkligen... Är ni klara? Ni är så jävla snabba. Kan inte ni... Du bara hålla lite här då. Vi hoppas på att vi kan ta ut de här nissarna. Fan vad jag slösar. Men jag tror det blir en bra attack i slutändan. Vi har gjort bra med damage om inte annat. Men räcker det? Det är ju det som är frågan. Om du ställer det här. Fan, det tog han för långt. My god. Nu har vi ont. Vi behöver sex här för att pilla till det där. Men det kanske går bra. Ja, de tar ut varandra. Frågan lyder, hur många bultar finns det i Ölandsbron? Har vi inga spells? Förstås gör det så. Du får med här och slåss. Så tar vi dig. Ja, men du får det där då för att jag är så snäll. Eller något, I don't know man. Där har vi i alla fall första delen. Nu behöver vi den andra delen här. Och då tänker jag att vi grisar till oss här. Vi har till och med de här så vi väntar, tar det lugnt. Mums, filibabba, varsågod. Jaha. Jag vet inte funken vad vi ska hitta på här ändå. Vi spammar ut lite. Vad är det värsta som kan hända? Det mesta faktiskt. Fan, han är ju skitont! Död ändå! My god! Det känns som jag spelar fel där. Men. I don't know, man. Kan vi grisa till oss här då? På höger flank. I think so, va? Det känns soft. Det känns bra. Nu känns det bra, faktiskt. Men vi måste behålla trycket också på något sätt. Där kommer du. Fan, ni kan väl inte hålla undan där helt, va? Så du får göra så. Försvara mitt där. Och sen vill vi ha grisarna för att stöka till det föran. My god, slås. Så, jättegärna hjälp till! Kom igen nu, Bosse. Kom igen nu, Lasse. Två drakar. Och så kommer du med den här. Fan, ge mig fem.
Åh, vad jobbigt. Nu är det jobbigt. Nu är det jobbigt. Bonken. Nu tar han mig. Nu tar han mig, som Bosse säger. Eller? I don't know, man. I don't know. Jag är supernervös. Jag är supernervös. Du måste vara med. Du måste vara med. Oh, det är tajt. Det är tajtare än en gammal galosch från 1968, visst. Åh, 400. Hur går det för mig där uppe? Det... Förhoppningsvis så glömmer han bort mig lite här. Och vad du ska hålla på, tänker jag. Och så grisarna på det. Kanske har vi en vinst här på gång igen. Det är lite för... Jag är inte nervös. Nej, det här är lugnt, ser du. Det här är lugnt. Inga problem. 12, tack så mycket. My god, vad tur jag har. Det där är faktiskt tur. Det är tur. Det är inte jättemycket strategi och skicklighet inblandat. Ibland ska man ha tur också. Ska vinna 3 på raken, så jag är ganska nöjd för idag faktiskt. Okej. Ja. Det som är bra med sånt här är att man får öva kort som man kanske inte riktigt brukar använda. Där kör du så, då kör jag så. Nu vill jag gärna ha dig som hjälper till här. Och dig alldeles strax. Bonk. Kan vi få ner den, så är jag jättenöjd. Fan, vi behöver inte lägga mer kort! Åh, det där var inte bra. Upsi pupsi. Det var fel faktiskt. Det var fel av mig. Vi gör damage på honom. Det är det viktiga. Men vi har ju faktiskt mirror. Ta det lugnt. Andas. Här kommer du med en sån. Kan vi släppa dig där? Oj, just det, han destroyer som fan där. Men jag tror det är faktiskt en bra strat-ish. Kanske, eventuellt. I don't know. Han lever nu. Okej, okay. It's okay. Andas. Känns han går igenom din kropp. Mysigt, vi har en... Då speglar vi bara. Och vi har vårt torn som hjälper till där ändå. Så it's okay. Super, it's okay. Ja, vi hjälper till så då. Åh, nej. Jag satte den för långt kula. Jag satte den för långt bak. Jag skulle ha satt lite längre fram. Vi gör så där. Nu får han jobba lite. Nu har jag jobbat tillräckligt, känner jag. Tackar vi för. Går vi tillräckligt för att faktiskt placera ut dig. Och då går hans sköld sönder. Och sen så kommer de slåss lite. Så det är jättebra. Där kommer du med den. Vi sätter sklett där då. Faktiskt får blocka. Du speglar det också. Det är skitbra för mig faktiskt. Jag tror det där var helt korrekt. Från mitt håll. Alltså inte från han. 900. Vi gör sådär. Så får han lite att tänka på. Tänker jag. För de här skeletten gör mer skada än vad man kan tro. Där har vi er där. Du får med där, tror jag. Och så du får med där faktiskt. My god, jag tryckte fel. Ojla! Han har ju så jädra dåligt nu. Och sen har jag ingenting som... Kolla Aaron där, idiotjävel. Kom igen. Åh, bra, tack. Och så har du dig. Kom igen nu. Håll fortet, my god. Håll fortet. Så får du vara där. Och så dunka. Tack så mycket! Ja. Tredje gången gilt. Och så vidare. My god. Han blev väl en högre level också, tror jag. Det här kan vara bra för mig. Där ni då. Och så behöver ni hjälpa till att kasta. Fuck. Det går inte bra alls faktiskt. Jättedålig faktiskt. Det gillar också att folk samma level. Det är faktiskt nice. Det blir mycket ärligare då på något sätt. I don't know, man.
Har vi lite tur nu så får vi den där. Kom igen snälla lille bossevännen. Snälla lilla bossevän, kom igen. Gud vad du har el, de där säpis. Ja men skämtar du med mig? Skämtar du med mig? Kom igen då! Kom igen då! Boss... Oh, it's alive! It's alive! Okej, okay, lugnt försiktigt. Ta det lugnt. Inga problem. Varsågod. Ja, döda en i taget. Varsågod. Lägg en till fiskare där då så får hålla på, tänker jag. Jo, du. Hjälp till där. Och så får du hjälpa till där. Och så kör vi en fucking logg här. Porten är körd 3, 2, 1 där. Tack så mycket. Varsågod. Och så får du hålla på där. Och du hålla på där. Mycket bra. Det är så här att leva på marginalerna är ju inte det bästa i livet, kan jag säga. Du får med där. Och så är du med där. Bara för att stoppa lite. Varsågod. Nu leder ju han ish. Och så väntar vi in dig. Och så tack där. Så varsågod. Har det gått? Hej då. Och så kör vi dig. Och så kommer du med den. Och då kör vi den. YOLO. Och YOLO där, va? Kan vi bara enas om... Nej, vad hände där? My god. Förlorar jag på det där så är det så jävla illa. Då är det så jävla illa och då får jag skämmas som en jävla hund. Måste du säga så mycket? Ja, har jag sagt. Kom igen, så tar vi sista delen här och så bara... Boom, shakalaka, jag tacka. Och så fortsätter vi spamma den där jädra tunnjäveln. Det blir skitbra säkert, eventuellt kanske. Vi får se. Farligt. Och så 3-4 attack där. Jag är inte stressad. Jag är fullkomligt normal, gott folk. Kan du inte sån? Det har vi inte dragit på länge. Och sen kommer du där. Och sen så... Fan, vi måste ha någonting som tar ut det där skiten. Ge mig loggen, tack. Åh, det är hårt. Det är brutalt. Det är hårda strider. Så, varsågod. Och så varsågod. Och så kan vi... Tiebreaker. My god, vad tight. Ja, det får vi säga good game på. Jag var så inne i det. Det var ju tajtare än vad jag vill. Ja, kära tittare, vad tyckte ni om det här? Lämna gärna en kommentar. Tryck gärna tummen upp om ni tycker om Clash Royale. Tryck gärna in länken. Om sitter ni på dator och tittar nu och vill spela det här på dator, ja, men använd BlueStacks. Hashtag sponsrad. Så ses vi imorgon och då blir det helt annat. Hej, hej! We'll be right back.